Malone. Varför är jag röd över läppen? Det ser ut som jag har utslag. Hej allihop och välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Jag hoppas inte ni ser att det flyger runt massa partiklar här. Men jag borstade nyss mitt hår och då liksom flyger det skit överallt, alltså där pyttesmå hår. I den här videon så har jag ingen plan. Vilket är så chill. It's so chill, okej? Okay? För att då kan jag prata fritt om vad jag vill. Så allt är liksom bara skit som rinner ur min mun. Utan att jag tänker över det. Som jag sa i en av mina förra videos så tänker inte jag använda mitt bra smink. Medan jag bara är hemma hela tiden. Och det är för att I'm poor. Och mitt smink är dyrt. Så jag tänker inte slösa med det helt enkelt. Men inget av mitt smink är ändå dåligt, förstår ni? Det är bara att det är lite så här ruttet. Det har liksom varit med mig ganska länge. Vi ska ha en hemmadejt idag, jag och min kille. För att jag gillar inte att lämna huset. Så vi ska faktiskt bara vara hemma och vi ska beställa sushi. Det finns ett ställe i Oslo som har så jävla god sushi. Fast det är inte liksom en restaurang, det är bara så här pick-up. Eller de har liksom ett bord. Och det är så här, vill du sitta där när det kommer typ 100 människor in varannan sekund och ska hämta sushi? Nej, tack. Men ja, och sen så ska vi have a little bit of a painting date. För att, jag vet inte om ni vet det om mig, men jag älskar att måla med akryl. Jag håller just nu på med ett projekt som är att måla mina katter. Jag kan lägga in en bild så ni kan få se hur duktig jag är. Nej, men alltså jag började ta så här painting seriöst förra året. Och sen har jag liksom målat en del sen dess. Och jag tycker ändå att jag har blivit ganska bra på det. Alltså jag gick ju bild i högstadiet. Nej, gymnasiet. Och jag tog art class i USA också. Och jag har helt enkelt bara varit en sån här kreativ nörd hela mitt liv. Alltså så här. Girl, shut up. Mommy is working, bitch. Nej, men jag har älskat att pyssla med så här, alltså allt sedan jag var liten. Så det är jävligt kul att se att man liksom blir bättre, förstår ni? För att, oh my god, this is like not a good time to talk. Min kille har också så här målat så här lite med mig här och där. Men han har aldrig målat förut, kan man säga. Så han är lite så här insecure över hur han målar. But practice makes it better, you know? Så idag ska vi då göra det. Någonting som jag låg och tänkte på igår natt. För att grejen med mig är att jag har insomnia. Alltså inte insomnia, men eller jo, typ lite, fast ändå så är det typ bara min dygnrytm som suger. Alltså jag klarar att sova till slut. Det är bara att jag somnar typ klockan 6 på morgonen och vaknar 2. Vilket inte är bra, för att jag menar skolan börjar snart. Och jag vill inte vara den där tjejen, förstår ni, som ruttnar i sängen tills klockan är 2 på dagen. Och alla andra har redan levt en hel dag. Och jag ligger där bara, ja. Alltså jag somnar ju legit när folk går upp för att vara en del av samhället och liksom göra någonting. Medan jag bara ligger och somnar som en zombie. Ja, jag låg och tänkte igår. För att det var nämligen så att igår så kollade jag igenom mina videos. Mina gamla videos. För att jag har ju gjort många av dem som ni har sett public igen. Så det jag gjorde var bara att gå igenom några fler private videos och bara kollade på dem. För att se om jag kanske kunde göra flera public. And boy, jag tryckte mig in på en gammal vlogg som jag gjorde medan jag bodde i Karlstad. Och jag blev chockad. Alltså jag tänkte att jag skulle göra en sån här reagerar på gammal video snart. För att jag tror det bara vore så jävla roligt. Fast då ska jag se en som jag inte har sett på jävligt länge och det är min oskuldvideo tänkte jag. Som är privat då, så ni kan inte se den. Men om jag reagerar på den så kan ni se den igen med mig. Men i alla fall, som jag sa, så kollade jag på en vlogg igår och jag har ändrat så mycket. Alltså jag vet inte om ni märker det, men jag märker det. Okej, okay? Alltså så här utseendemässigt. Oh my god. Alltså man märker ju inte i stunden när det går liksom dag för dag. Men sen när man kollar tillbaka, speciellt på videos, för att på bilder så liksom posar man och man kan liksom vara catfish. Fast när man ser liksom en video av sig själv, när man har ändrat så mycket, så är det liksom så jävla mindfuck. Liksom hur fan. Alltså, okej, låt mig lägga in en liten videosnutt här från det jag såg igår, okej? För att
Who is that? Like, who is that? Och vet ni hur blyg jag var? Alltså, låt mig spela en liten snutt. Bara så ni ska förstå hur jag var. Hej allihop, så nu tänkte jag faktiskt dra till gymmet. Och jag tänkte att ni skulle få följa med. För det är några som har frågat om jag kan filma när jag är på gymmet. Och det är så pass sent nu att det är inte så många som är på gymmet nu. Och då tänkte jag att det är perfekt att filma. Så som ni ser... Så var jag så blyg. Alltså jag var så osäker på mig själv. Man märker det på hur jag pratar. För att jag liksom bara... Hej då. Det verkar ju som att jag är liksom jättedeprimerad typ. Och inte vill egentligen vara framför kameran. Och det var typ the case. Alltså jag minns ju den där perioden så väl. I den videon där jag visade er nu. Alltså jag hade inte haft sex på liksom ett år tror jag det var. Eller mer. Alltså I was deeply insecure. Och jag ska vara helt transparent här. Och säga att den största anledningen till att mitt ansikte ser nu helt annorlunda ut, eller hela mig, från det jag gjorde förut, är ju på grund av mina läppar. Alltså jag har ju gjort mina läppar, jag har ju fyllt dem typ 4-5 gånger. För det går ju ut liksom efter ett tag, så man måste fylla på. Jag ska fylla dem nästa lördag igen också, jag är så taggad. Fast jag ska göra jättelite, bara för att liksom... Fixa lite symmetri och sånt. För att det jag märker med mina läppar är att de typ blir osymmetriska efter ett tag efter att jag har gjort dem då. Och jag tror det kanske beror på att jag snusar på den här sidan. Så det kanske typ så här gör någonting med det. Fräter, heter det fräter? Fräter bort liksom. Jag vet inte. Men någonting händer i alla fall för att mina läppar ändras efter att jag har gjort dem. Så jag ska bara fixa det. Och alltså jag tror inte ni fattar hur taggad jag är på Spanien nu. Nu är det 20 dagar kvar. Och jag håller på att liksom göra en glow up. Liksom jag ska göra mitt hår några dagar efter att vi kommer. Jag ska göra mina naglar, mina tånaglar och mina naglar. Alltså gud, ni får verkligen ignorera det här. Men det är bara att jag vill inte göra mina naglar nu. För det första det är mycket billigare där. Och sen kommer inte jag ha haft de här naglarna så länge om jag gör dem nu. Eller, I guess. 3 veckor är kanske vanligt för några. Men jag brukar vänta en månad emellan gångerna jag gör det. 4 veckor då. Så jag vill bara inte göra dem. Det är så jävla dyrt här. Alltså jag betalade fucking, jag tror det var 800 för de här. Och de är korta och fula. Alltså what? Det är ingen design liksom. Typ. Men ja, jag ska i alla fall göra en glow up. Då naglar, hår och jag håller på att gå i solarium. Jag vet att det är jävligt dåligt egentligen. Men girl, I don't care as long as I'm hot, okej? Okay? Jag går i solarium annan vardag med min kille. Vi båda ligger i en för att vi är så snåla. Alltså vi vill inte betala dubbelt. Vet ni hur dyrt det är att sola solarium? Vi solar i 20 minuter. Och vi betalar 150. Alltså då hade det blivit 300 om vi gjorde det liksom enskilt. Så fuck that. Vi gör det tillsammans. Alltså jag bara känner att jag blir mer och mer liksom självsäker för varje dag som går. Och jag kan säga det att det att börja med YouTube igen nu har verkligen gjort någonting med mig. Jag känner att jag har fått tillbaka min spark. It low-key died när jag slutade med YouTube helt ärligt för att ni är mitt outlet, okej? Okay? Jag tror inte att ni förstår hur mycket det betyder för mig att kunna komma här, prata med er och veta att någon där ute lyssnar och liksom typ så här följer mitt liv. Någonting jag har berättat för er för länge sedan, alltså verkligen länge sedan, var att jag hade en finsta förut för länge sedan. Alltså så här från typ 2015 till 2021 typ, då slutade jag. Där jag postade alltså allt som hände i mitt liv. Och jag hade en del följare där, alltså så här random människor från USA som jag inte kände. För att det fanns ett sånt här finsta community back in the day där folk följde varandra och sina liv, alltså varandras liv. Och det fanns typ så här finsta kändisar som jag också följde. I alla fall så hade jag typ så här kanske 1000 följare på den där och jag kände liksom, ja jag vet fan typ 5 av dem eller någonting. Och jag tänkte... På det här, att liksom, för att jag kom in på den nyss, för jag hade varit utloggad från den och hade glömt mitt lösenord och sen kom jag på det här om dagen. Så jag loggade in och typ stalkade mig själv lite. Och så var jag så här, jag borde göra en videoseries, vad fan säger man, serie, med att gå igenom den. För att det är så mycket tid från hela mitt liv. Alltså så här, ni har ju sett mina storytimes. Under den tiden av mitt liv så hade jag den här finstan och skrev om det in the moment. Alltså jag menade, jag var på den här finstan varje dag. Och jag har 10 700 inlägg på den här Instagramen, just so you know. Så ni kan fatta hur många post jag postade varje dag. Alltså, yeah, it was a lot. Så jag tänkte att det hade varit roligt att gå igenom den med er. Så ni får kommentera om ni vill ha det. Men tillbaka till...
det med att jag har ändrat mig så mycket, känner jag. För att jag vill prata om det lite mer. Så är det en grej som jag ändrade för 3 år sedan då. Som jag tror är en stor del till min glow up. Fast jag vet inte. Men det är ju någonting jag har gjort annorlunda sen. Ja. Och det är ju att jag äter inte kött. Jag har inte käkat något kött på 3 år. Mer än 3 år. Det här blir mitt 4:e år i 2024 utan kött och kyckling. Jag är då pescetarian. Så keep that meat away from me. Unless you're my boyfriend. Nej, men seriöst då. Jag tycker inte det är bra att man äter kött, alltså. Helt ärligt. För många anledningar. Alltså så här. Kött är ju cancerframkallande. And all of that. And also animals are suffering. And we don't like that. We fucking hate it actually. Så ja. Någonting jag har tänkt på det senaste året. Efter att jag har fått kille och sånt. Är att. Okej, jag ska bara säga en grej. Och det är att. Jag har legat med många fler än det min kille har. Som tur är. Och jag är hans första tjej och det känns så jävla bra. Alltså helt ärligt, det känns så bra. Alltså att hitta en kille nu för tiden i ens egna ålder som inte har haft tjej. Eller typ någonting. Alltså min kille hade inte haft ett situationship ens. Alltså det är guld att hitta en sån kille. För att det känns som att alla är hoes nu för tiden. Men det tar mig tillbaka till det jag skulle säga. Att jag var ju en liten hoe. Och det är ingenting fel med att vara en hoe. Alltså jag hade ju kul, you know. Men när man senare i livet liksom får en kille. Som man alltså ser för sig hela sitt liv med och allt det där. Som också är mycket snyggare än alla andra killar som du har legat med eller varit med innan då. Så blir man typ så här, i alla fall så blir jag arg på mig själv. För att jag lät de där fula, äckliga killarna som jag låg med för länge sedan ligga med mig. Alltså varför gjorde jag det? Jag fattar inte. Men samtidigt så är det så här, okej. De låg med mig när jag var ful ändå. Så det är typ lugnt. För att de skulle aldrig få ligga med mig nu. Alltså aldrig. Jag skulle inte, det finns inte en kille. Inte en kille. Som jag har legat med. Som jag hade legat med nu. And that's no cap. Alltså så här, även fast jag inte hade haft kille alltså. Jag hade inte legat med någon av dem. För att min standard var så låg. Alltså jämfört med vem jag är, förstår ni? Jag känner bara att they don't align with me. En annan grej som är så sjukt att tänka på nu idag. För att jag har ju en kille som, alltså utan att överdriva, är den bästa killen man kan ha. Alltså jag menar så här, han gör middag till mig varje dag. Han städar, han har aldrig kallat mig någonting fult. Han skulle inte ens våga göra det, han ville inte göra det. Alltså så här, vi har aldrig ens haft liksom ett riktigt bråk på grund av att han är... en ängel som man inte vill bråka med. Alltså jag kan ju få liksom mina, you know, PMS och sånt när jag blir, alltså dagen jag får min mens, varje gång jag får min mens den dagen, så brukar vi alltid hamna i ett bråk på grund av mig. Alltså jag ska vara ärlig, det är mig. Och sen glömmer jag liksom att jag har fått min mens den dagen, alltså helt. Och sen kommer jag på det och så säger jag det till han senare på dagen, bara så här, just det, jag har fått min mens idag, bara så du vet. Och då är han så här, ja, jag tänkte säga det förut när du blev så där galen, men jag vågade inte. Eller liksom han tänkte fråga det. Och det är så kul för att, som sagt, vi bråkar aldrig. Fast när vi bråkar så är det bara för att jag får rage på grund av hormoner. Som jag inte kan styra. Men i alla fall tillbaka till det jag skulle säga. Att liksom, det är så sjukt att ha den bästa killen i världen. Och sen tänka på vad för kille jag var med innan. Alltså jag skojar inte, killen jag hade innan, alltså mitt ex, han köpte mig aldrig en riktig present ens. Alltså så här, vi var ihop i 3 år och jag kan inte minnas en riktig present jag någonsin fick av han till jul, födelsedag, ingenting. Och det var jag som köpte allt till oss, alltså så här, till han, jag köpte alltid födelsedagspresent, julklapp, alltihopa. Och det enda jag kan minnas som jag fick av han var på Valentine's Day. Han hade glömt att det var Valentine's Day. Och jag skulle åka till han. Och hans mamma hade köpt mig en sån här pytteliten fucking hårspray. Och gav den till mig. Inte ens han gjorde det. Hon gav den till mig. Och jag tänkte bara, tack så jättemycket. Jag använder inte ens hårspray, men tack så jättemycket för det här. Det här är en small gesture som jag verkligen tycker är så gulligt och snällt. Tack så mycket. Efter att vi hade varit ihop i 1 vecka
så hade han födelsedag såklart. Och då köpte jag han en Calvin Klein parfym som kostade mig 700 kronor. Och jag var 16. Jag var poor as fuck. Alltså min mamma fick liksom pull out her fucking wallet and give it to me. Och vad fick jag tillbaka? En fucking hårspray och massa trauma, helt ärligt. Ibland så bara tänker jag hur mycket jag skulle önska att jag aldrig hade en kille innan min kille nu. För att det skulle vara bättre för han också, för då är jag också hans första. Men sen är jag så här, om jag inte hade haft en kille innan och dealat med så mycket skit, så hade jag inte vetat vad jag ville ha nu. Eller hur jag skulle forma min pojkvän nu. För att jag känner verkligen att anledningen till varför min kille är så bra som han är för att jag har format han. Alltså jag har verkligen så här satt mina boundaries med han så jävla hårt i början när vi träffades. För att tro mig, efter allt jag har varit igenom med killar, så tänkte inte jag ta någon skit mer. Alltså jag menar det, speciellt efter den senaste killen jag dejtade innan min kille nu. Han drug dealern som jag dejtade i Karlstad. Efter jag dejtade han så var jag klar. Jag var färdig med fucking bullshit från killar. Alltså, den där var nästan värre än mitt ex kan jag säga. Han var nog den mest manipulerande, äckliga jäveln alltså. Men det som också är så jävla skönt med min kille nu är att jag behöver aldrig vara orolig. Min kille kollar inte ens på porr. Jag gör det ibland. Alltså förstår ni, han vill inte ens. Alltså så här, om han kunde trycka på en knapp som hade betytt att han aldrig hade kunnat se en annan tjej förutom mig igen. Han hade tryckt den knappen så fort. Förstår ni vad jag menar? Den här killen är inte en kille ens, det är en man. Och han är yngre än mig. Han är faktiskt exakt 4 månader yngre än mig. Vi båda är födda 4. Jag är 4 oktober och han är född 4 februari. Och jag känner bara att det är så perfekt. Alltså jag och min kille är legit perfekt i mina ögon tillsammans. Alltså jag och han. För att han är en Aquarius, jag är en Libra. It's in the stars. The stars told us we're perfect together. And they were fucking right. Vet ni vad som är så jävla konstigt dock? Alltså det här är verkligen skitkonstigt. Så konstigt att jag nästan inte vill säga det. Men jag och min kille, vi träffades på mig och mitt ex anniversary date. Alltså exakt den dagen som jag och mitt ex hade anniversary har vi som anniversary nu. Och det är skitkonstigt. För att jag hade ju då 22 oktober 2015 med mitt ex. Och nu har jag 22 oktober 2021 med min kille. För att vi räknar från den dagen. För att det var liksom den dagen vi alltså blev tillsammans, känner jag. För att liksom efter det så var det bara jag och han. Så vi båda liksom hållde med om det. Och det är så jävla weird. För att jag insåg det inte ens. För att jag hade ju glömt liksom... Jag tänkte ju inte på det liksom när jag träffade min kille direkt. Det var så här, efter ett tag så bara tänkte jag liksom så här, okej, 22 oktober, det låter så like familiar, like where is it from? Och sen bara, oh my god. Det var ju det som stod i min Instagram-bio för typ 10 år sedan, känns det som. Efter den här videon är klar så ska jag filma en till video direkt. För att jag tänkte att jag ska göra ett sånt här narcissisttest. För att jag är lite orolig för mig själv. För att nu för tiden så är jag på en weight loss journey och jag håller på med en liten glow up på mig själv. Alltså jag menar, I'm tanning, I'm doing all that. Eating healthy, you know, being me. Och jag känner verkligen att jag börjar bli lite så här för kåt på mig själv nästan. Alltså förstår ni vad jag menar? Så jag undrar om jag kanske är lite narcissistisk ändå. Så därför tänkte jag att det vore kul av mig att göra ett test och se vad jag skulle få för resultat. Även fast jag vet att jag inte är liksom en full-blown out fucking narcissist. För att jag vet det. Me trying to convince myself. Nej, men alltså jag vet att jag inte är det. Men liksom jag tänkte att det vore kul att ta en test och se om Google thinks I am. Eftersom mitt smink är klart nu och som sagt jag ska filma en till video innan jag ska gå och ha dejt med min kille, så känner jag att jag måste säga hej då nu. Så ni kan följa mig på andra sociala medier här. Och sen hörs vi helt enkelt i min nästa video. Och jag vill bara säga once again. Jag vet att jag har sagt det här i några videos nu innan det här. Men
Jag läste igenom alla kommentarer som jag har fått efter att jag kom på YouTube, alltså tillbaka. Och jag vill bara säga att jag blir så fucking glad. Alltså jag är så glad. Jag är så glad för att ni är här. I love you guys so fucking much. Och jag kan inte ens säga det nog. Så ja, jag hoppas att ni älskar mig tillbaka. Nej, men seriöst då. Vi hörs i min nästa video. I love you. To the moon and back. Okej, hejdå.